Har försökt på många sätt att skaffa mig en vän som jag kan dela livet med, som jag kan kännas vid. Jag satte in en liten annons i en tidning häromdagen, och igår när jag kom hem till henne, gissa vad hon sa. Vill du se mina mjuka linjer? Vill du ha mina kyssar som rinner? Eller är det min trånande kropp du vill ha? För den som söker han oftast vinner. Små söta goa fruntimmer på en sida för personlig kontakt. Jag sa Tina, du måste förstå att det har blivit fel eller så. Den jag söker är ej du, så jag måste nog gå nu. Hon tittar på mig och brast ut i skratt. Jag trodde nästan hon hade fått fnatt. Jag vände om och började gå, men en gång till hon frågade då. Vill du se mina mjuka linjer? Vill du ha mina kyssar som rinner? Eller är det min trånande kropp du vill ha? För den som söker han oftast finner små söta goa fruntimmer på en sida för personlig kontakt. Vill du ha mina kyssar som rinner? Eller är det min trånande kropp du vill ha? Oh, yeah. På den som söker han oftast finner små söta goa fruntimmer på en sida för personlig. Wow. På en sida för personlig. Wow. På en sida för personlig.